Tjena, coach här. Idag vräker snön ner här i Sälen och har varit ute och sladdat lite med Lasse. En liten tanke här. Jag har fått lite feedback. Några har fattat det där med huset och väggen och några inte fattar det. Så här funkar det. Vi tar det igen. Här ser ni mitt hus. Här ser ni svängen. Det där är taket. Jag faller, träffar väggen och så ner på golvet. Och så faller jag ut igen. Träffar väggen och golvet. Vad betyder det här egentligen då? Nej, men det är så enkelt som det att den där biten är en förberedelsefart. Här ökar ju farten. Här får vi stödet, motståndet som gör att det svänger ganska mycket. Och sen här på slutet. Det här är ju perfekt för oss, det här golvet. För oss friåkare. Det är här vi håller i farten. Ju längre jag går på golvet, hänger och åker på golvet, ju mer bromsar farten upp. Jag vet att många av mina kollegor tycker att det här är fel, man ska inte åka där och så vidare. Man ska liksom gå från en sväng och så kastas in i nästa. Ja, racerna vill det, för de vill åka snabbare. När ska man då bromsa om man vill åka på rena skär? Det är här nere på golvet. Ju mer ni går på golvet, ju långsammare går det. Så enkelt är det. För att göra det lite enklare så har jag tagit och flyttat mig till Alaska. Tänk att ni i Alaska ska åka pist. Här har min kompis, han är Eskimo och så har han en liten iglo där. Tänk att det blir full storm och den där iglon flyger iväg och fastnar på huset. Ser då ut så här. Här har ni ett hus. Här har ni iglon som har vridit upp sig och fastnat. Om man tänker sig så här då. Förberedelsetiden ut, ni kantar upp, hittar stödet. Men det är precis här, när ni träffar väggen, så blir det som en bubbla här, en iglobubbla. Velodrom, kallar man det vill. Det är där som egentligen det mesta sker i en sväng. Så tänk er att det här är en förberedelsetid. Ni hittar stödet, ställer det på yttern. Men det är här som det mesta sker, det är där man får känslan av att det svänger. Och sen ställer man sig på golvet och så trampar man vidare. Förberedelsefasen. Gör beredd på att starta svänga, hitta kanten och stödet. Svängfasen. Det är alltså iglobiten. Den lilla biten, där sker nästan allt. Och sen ställer man sig på golvet här och åker. Rulla i farten. Och sen kliver man upp och ställer sig på taket genom att luta sig ut, ställa sig i taket och förbereda sig inför nästa sväng. Huset kan ju se på olika sätt. Det här är Henrik Kristoffersson, han gör sina slalomsvängar väldigt traverserat i fallinjen. Det är brant, han vill svänga mycket från den sidan till den sidan. Då ser ni, otroligt liten rund rörelse. Sen flyger han iväg, han är egentligen i luften här mest del. Landar här borta, gör en liten rund sväng på den iglon och så bort hit. Små iglosar på ett brett hus. Då traverserar man långt i fallinjen och det är ganska brant. Man kan ju också göra en vanlig skidlära kortsväng. Ser ut så här då istället. Väldigt smalt hus och högt, men med små runda rörelser. Ser ni små iglosar här? Det är den ni ska sträva efter i den korta svängen. Det här, balkongerna som ni ser här. Det här är vad man hamnar oftast när man gör kortsväng. Man vrider runt skidan och så kantar man bara i slutet. Och får rekyl och flyger över. Det blir alltså lite stoppsladda bara. Stopp, stopp. Sträva efter det runda. Det runda. Så rund båge som möjligt. Även i kortsvängen. Vi kollar lite på racerna här nu då. Förstår mig rätt nu när jag säger det här. Att det gäller ju att åka hela inledningen också. Men det är precis här i svängfasen som man känner att det liksom allting händer. Det blir som en liten slingshot. Här kollar vi på Teddan då. Teddan har en lite längre svängfas. Han ställer sig tidigare i taket och sätter press på skidan som ni ser. Precis här nu. Så längre svängfas. Men framförallt då så ställer han sig tidigare i taket då. Här har vi Kristoffersson igen. Här ser vi hur han ställer sig. Och får där kicken. Där går han in. Det är hans svängfas. Lite kortare än Teddans.
Han går alltså rakare på käpp och håller i lite hårdare. Tädans teknik förut var att han åkte ju lite mera inledningen av svängen då. Så Eaglon är ju precis ute i kanten.